Nu ska vi prata borr. Här i slöjdsalen har vi 4 olika sorters borrar. De fungerar på ungefär samma sätt. Men man använder dem till lite olika saker. Den här kallas för drillborr. Finns på verktygsväggen. Borrsväng, eller svängborr. Finns också på verktygsväggen. Sen finns det den här. En elektrisk handborr. Och den får man inte använda förrän kanske i 5:an om du sköter det snyggt. Annars i 6:an. Den är ganska stark nämligen. Man kan ju rilla händerna. Men drillborrar och svängborrar får man använda hur mycket man vill. Jag ska bara ge en liten introduktion så ska du få pröva själv. Borrens delar är ungefär samma. Den viktiga delen att hålla ordning på, det är spetsen här framme. Den här delen, den kallas för sjuk. Det behöver inte komma ihåg, men nu har du hört i alla fall. Och här inne så ser det ut som tänder liksom. De kallas för backar. Det är de som håller fast borrstålet. En sån här. En sån här spiral. Det är den som gör själva hålet. För att använda borren så måste vi sätta in ett sånt här borrstål. Det finns massa olika storlekar. Ganska tunna. Och det är ganska tjocka. Det finns en annan sort också som jag ska visa sen. Just på det här borrstålsstället står det hur tjocka borrarna är. Så står det en liten trea där till exempel. Det betyder att den här borren är 3 mm. Det blir 3 mm stora hål när man borrar med den. Och det finns, det fattas det lite där, men det finns ända upp till 13 mm. Så det är drygt 1 cm tjocka. Om du ska borra med drillborren till exempel. Då vrider man på det här huvudet. Nu ser ni, nu går de där tänderna ihop. Då klämmer man åt. Nu måste vi få in ett borrstål där, så ska vi skruva åt andra hållet. Nu flyttar de på sig så här på sig. Då kan man prova att stoppa in. Vi tar en 4 mm. Här är lite pilligt. Den här veven följer med när man skruvar på den här nämnden. Så den får man, för att det ska hända någonting får man hålla fast den med tummen kanske. Man kan be en kompis som hjälp också. Försök att stoppa in borren så rakt som du kan. Men nu är den inte så bra. Kolla här nu. När vi skruvar och svänger så där. Den ska ju sitta i mitten. Nu får man göra om lite. Det är lite pilligt, men det är bra att öva på det här. För alla borrmaskiner här och borrar funkar likadant. Alla har en sjuk som man spänner fast borrstålet i. Så. Kan man prova lite så här. Ja, men nu går den ju ganska bra. Då borrar vi lite. Ja, här har jag min träbit. Nu ska jag bara ta hål i den. Då trycker jag lite lagom hårt och så snurrar jag på den här. Och tricket är att inte trycka för hårt, inte för lätt. Trycker jag för hårt, då blir det jättetrögt. Och trycker jag för lätt, då händer ingenting. Så precis lagom, det får du öva lite på. Det är inte helt lätt alla gånger. Och sen kan den här biten börja snurra också, så det kan vara som att sätta fast den i hyvelbänken. Faktiskt. Så. Och så borrar man sig på. Så djupt som man nu vill ha det. Jaha, det var små hål det. Upp till 7 mm kan man använda drillborren. Skulle du ha större hål, då är det lika bra att använda borrsvängen. Den har också en sjuk. Den här. Den har också backar. 2 stycken. Just den här. Det finns en svängborr med 4 backar också. Samma sak här. Skruva för att öppna eller stänga. Och ska vi ta till exempel en 13 mm, då får man dra på lite. Hemligheten med de här borrstålen är att man ska bara sätta fast borren i den här blanka delen. Inte i spiralen, för där är den ganska svag, utan kläm bara åt den i den här blanka delen. Den släta. Det kan vara lite knixigt där, men det är bra att klämma i ordentligt. Ja, nu ska vi ha ett stort hål, då gör vi det bredvid. Och svängborrar funkar så här att du sätter tryck på här. Tryck där.
samtidigt som du snurrar med hela borren så här. Så funkar det. Och det kan vara bra. Ibland kan man behöva lägga hela kroppen på för att det ska hända någonting. Nu ska vi se. När man väl fått in stilen, då går det ganska fort faktiskt. Och göra ganska stora hål. Men det finns en annan sorts borrstål också som passar väldigt bra till svängborren. Jag ska ta fram ett och visa. Så här ser de ut. Här är spetsen. Och de är liksom platta. Men de är smala här bak där man sätter fast dem. Och så står det på dem. Hur tjocka de är. 18 mm. Det är nästan 2 cm stora hål blir det med den här. Och de passar bra till borrsvängen. Vrid åt. Fast biten. Och borra på samma sätt. Så där. Det där hålet gjorde jag nu. Det går ganska fort. Faktiskt. Undrar du någonting över borrar så får du fråga. Och när du kommer få använda den här maskinborren, handborren, då kan jag visa dig hur den funkar. Den funkar egentligen på samma sätt, men det är lite andra knappar som du kan behöva hålla på. Det är också en sjuk med backar med såna tänder. Men du får en liten specialgenomgång. Det tar jag inte här i instruktionsfilmen. I den andra filmen om borrning så kommer jag gå igenom pelarborren. Hur man ska tänka kring den. Säkerhet och sådär. Vad man kan göra. Så, borra på. Prova alla storlekar på hål om du vill. Och lycka till!